Ja, sköta in i Football Cup över för 30:e gången. Och Roger Thern och Kjell Augustsson som där nere vid pressläktaren sågs vi för 8 dagar sedan. Och jag får inleda med att tacka för den nya pressläktaren. Det har varit fantastiska arbetsförhållanden detta år från pressens sida. Och vad säger ni från Borens sida, Kjell, om du ska börja sammanfatta turneringen så här halvtimmen efter eller kvarten efter? Ja, för det första är det ju fantastiskt kul att publikintresset håller i sig. Det är väl det som är allra roligast. För det är alltid roligt att göra, mycket roligare att göra någonting när folk ställer upp och tycker att det är kul. Men sen tycker jag nog att klassen på herrsidan har varit betydligt bättre i år än de senare åren. Både Sylvia och Forvard, gamla Linköping, Utsikten för Göteborg som tyvärr hoppade av sista dagen då och även några andra lag tycker jag har varit riktiga tillskott fotbollsmässigt. Ja, det var väl därför de lokala lagen inte lyckades riktigt förutom Eifner som vann, men det var så hård konkurrens i år, det är ju roligt. Ja, det vill jag påstå. Tittar vi på den grupp som vårt eget Boren hamnade i, var ju ett riktigt getingbo med Normlösa som var riktigt, riktigt bra och på Vippen och på Maj. Forvard som, med all respekt för Maj, så vill jag nog ändå påstå att Forvard kanske var det allra bästa laget, men man gjorde en platt match så det räcker inte. Och Roger, hur har din vecka varit då? Vad tycker du, vad är dina tankar nu så här direkt efter? Så här direkt efter så är man rätt slut i huvudet med allting man har haft att göra och prisutdelning och det ska klaffa och sådana här saker. Så just nu så det blir rätt tomt när det är slut. Det är liksom priserna utdelade och sen publiken bara går. Sen är vi kvar själva som du ser med allt skräp runt omkring här och så. Men det, jag måste säga, Kjell pratar här, jag kan prata dem där eftersom det ligger mig varmt om hjärtat. Jag måste säga, jag är lite imponerad av tjejerna. Jag tycker de har närmat sig i alla fall inomhus LFC spelmässigt. Det är inte de här dyngsiffrorna att de får stryk längre, utan de, ja, jag menar, Boren pressade LFC i sin semi med 4-5 förlust och sådär. Så att det där tycker jag är lite roligt att se. Sen är det fantastiskt skoj att LFC ändå dyker upp. Ja, vad som är värt att nämna, Roger, det är ju det att LFC kommer hit med hela sin trupp. Även de spelare som på grund av landslagsuppdrag nog inte riktigt vågar satsa. De är ändå här och sitter på läktarna. Så det är ju, det ska de ha all kredit för. Jag tror de vinner väldigt många supporter. Ja, det drar nog några åskådare till de ska möta Arsenal sen i Champions League. Absolut, och jättetrevliga tjejer som ställer upp. Ja, de är värda all kredit. Och SMS-rapporteringen, var det många? Har du koll på den här siffran? Jag har inte koll, men jag tittade här för några dagar sedan och då var det faktiskt inte så många. Så det är en förbättringspotential till nästa turnering då. Ja. Annars så måste jag säga, det här är nog den turneringen som jag kom med i gruppen i alla fall. Där det har hänt mest grejer med lag som drar sig ur, lag som inte kommer. Igår straffläggningen mellan LFC Allstars och Boren, det är ju osannolikt egentligen att den inträffar, men likförbannat så blir det en straffläggning och då får vi genomföra det som då inte liksom är med i planeringen. Men ja, det är en del grejer ni har fått ta på uppstuds sådär. Ja, absolut. Men det kan också vara lite kul tycker jag när det händer grejer och vi liksom ändå kan visa att vi grejer det, va? Vi har hållit på så pass länge att det ska mycket till innan vi tappar koncepterna, utan man får försöka reda ut på uppstuds som du säger, Roger, och det går oftast. Ja, vi får, det är väl inte färdigsnackat för vi ses väl på Fotbollsgalan imorgon då. Så, absolut, ja. Vi ska ju veta att imorgon är Fotbollsgalan, då är det många av oss som får börja tidig morgon och hålla på hela dagen igen, så att, det ska bli kul. Ja, tack för den här turneringen då. Tack så mycket.